Ronnie, ja. En av superhjältarna. Ja, tack. Mm. Har du fler på lagen? Jag känner mig som Shrek med kanske. Vi ska börja med Justice League. För den som inte vet så är det här liksom DC Comics. Det är inte Marvel utan det är DC Comics. Och Justice League är, kan man säga, deras svar på Avengers då. Så det är ju Flash då, han blixten, ni vet. Och så är det ju Batman och Superman. Mm. Och så är det ju Wonder Woman, hon är ju ball, va? Ja, blir det roligare när alla kommer samman än när de är en och en? Alltså, man säger ju less is more, va? Tycker jag, så att jag vet inte riktigt. Det här kanske är mer för gaming-generationen, men undrar om de är så glada heller. Jag försökte få med mina kids som är gamare och så. Nej, vi vill inte se. Men vad är handlingen eftersom man samlar så många superhjältar? Steppenwolf heter han. Han ska ta över världen genom så här fyra lådor, tror jag det är, som, eller tre lådor som samlas de tillsammans. Så tar han makt över världen. Och så det är som vanligt, måste någon rädda världen då. Vi kan väl kolla lite så får ni känsla för feelingen ser ut. How many of you are there? Not enough. Eight people abducted from or near Star Labs. Here's the potential perp. Parademons. Okay. The demons must have caught the scent of a mother box. They carried people away to find out what they know. So the eight may still be alive. Nine. Ugh. The head of Star Labs was taken as well. You made it. Ja, det ballaste är väl nästan den sekvensen som vi visar här i bakgrunden när hon, när det är någon attack med bomb på en bank där och hon ser jäkligt pissed off där och så ser ni digital effekt. Alltså jag tycker det är ju skådespeleriet är ju styltigt. Alltså det är ändå jättebra skådespelare med, va? Amy Adams och det är Jeremy Irons, alla de här, va? Som jag hoppas har fått bra betalt här för det här. Men alltså det är inte, och särskilt de är ur sina masker så där och pratar när hon inte är Wonder Woman utan han kallar henne Diana och han är Bruce då. Säg inte Affleck. Att det blir någon love affair här också mellan alla. Nej, det tror jag, det slipper du faktiskt. Mm. Det är skönt, eller hur? Men jag sitter mest och bara känner att det här är själlöst, va. Det kanske finns lite hjärta för just gaming-generationen alltså. Men jag satt nästan och väntade på den där, ni vet, sista halvtimmen då är det dags för slutfighten. Som bara går på, går på, går på. Och det gör den ju här också. Va? Hur många solar? Två bara alltså. Det blir två för hantverket. Men Zack Snyder, han är inte Guds gåva till filmkonsten. Godkänt alltså. För Justice League, ja, men inte mer. Däremot Jackie Chan, snart 65 bast, som Kick-Ass. Vad är det för fel på vad snart 65? Nej, jag kommer också dit. Ja. Ja. Vill du börja om? Nej, men jag bara menar det att titta på... Ni vet Jackie Chan som gör sina stunts själv och så här. Ja. Det här är en film. Det bygger på någon sån här... verkar vara någon modern Alistair McLean-bok nästan. Och Jackie Chan spelar en kines som äger en Kina-krog i London. Och det blir ett tillslag av, inte ISIS, utan IRA. The real IRA slår till mot en bank bredvid där hans dotter provar sin balklänning. Hon dör. Han ska ha hämnd. Och Jackie Chan, han kan fortfarande kicka ass, alltså det kan jag tala om. Titta här får ni se. Han är ju inte 70 än. I will ring a bomb. Anyone comes in, I touch it button, and we die. Now, give me the names. They claim to the IRA, but I don't know who they really are. I'm doing everything I can to find out who's responsible. You're lying! Who killed my daughter? I'm sorry! I truly don't know yet. Ja, action. Action är det. Och man kan se de sekvenserna. Man ser att det är han själv som kastar sig ner för trappor och sånt där. Jag vet inte om han bröt några ben den här gången. Men alltså det här finns... Om, ja, alltså en takscen. Ja, det här ja. Med videovåld, det har man slutat tala om. Det här ska ju inte förbjudas för när censuren fanns. Men jag tycker alltså att det här ändå är... Om man bara vill ta hjärnan så och gå och se någonting och bli lite underhållen under... Man kan bli imponerad av Pierce Brosnan också som snackar. Bra, ja, men mycket bättre skådespeleri än i förra filmen, ja, visst. Det här är så det får bra, faktiskt. Alltså. Jag tycker liksom att det får ändå en tre solar, om inte världens starkare, men tre solar får den. Men veckans riktiga höjdare, det är ju den enda Trier vi behöver. Och det är inte Lars, utan det är Joakim Trier, norrmannen. Hans film Thelma, inte Thelma och Louise, Thelma, som har växt upp i ett djupt religiöst hem på landet, kommit till en större stad och ska plugga.
och hennes väg in i vuxenlivet att sköta sig själv och att hon har någon typ av krafter, lite Carrie så va. Titta, vi ska varna också lite för en sekvens här mot slutet. Här är, vi avslutar med att visa öppningssekvensen. Varna lite för det är lite obehagligt. Mm. Okej. Okay. Vad kallar? Det här är första sekvensen. Man sitter bara, wow! Vad är detta? Mm. Och sen får vi ju förklaringen. Ibland ser vi ju hennes anfallen och det här. Med, alltså den är, och den här kvinnan, unga tjejen som sitter bredvid där, de inleder en kärleksaffär som också får världen, eller ja, hennes omgivning att rämna. Det här är väldigt, det är magiskt, det är vackra, poetiska, långa sekvenser, välspelat. Och hela tiden det här underliggande mysteriet, vad är det fråga om egentligen? Och man, ja, man får svara eller inte, men ja, det här är jättebra. Jag tycker det här är fyra rejäla solar faktiskt i Thelma. Mycket bra. Rejäla solar. Ja, det tycker har jag. Har du något kvar? Jag har kvar Al Gore. Mm. Mannen som är sig själv närmast, har förstått. Du läste någonting från vår... Ja. Ja, vi kan ta det efter att du har sagt ditt, ja. Kanske. Nej, jag ska bara säga att jag tycker att det är jättebra. Det här är ju då en obekväm uppföljare, heter den. Och Al Gore, jag menar, vi får honom på köpet, men oavsett om han flyger jetplan eller inte. Men han har gjort mycket bra. Men det är miljöfilm igen. Det är miljöfilmen. Vi kan väl titta på en jättebra sekvens här, som jag har tagit ut. I'll tell you where some of that water is going. It's going into the streets of Miami Beach, Florida. This is a temporary pump here. All temporary. It just can't help. Oh, that's supposed to stop the water? It keeps it back as long as possible, but it's not very effective. And what happened is with these new high tides that came in, this is... can't do anything for it. That the combination of sea level rise and storm surge would put the ocean water into the 9/11 memorial site, which was then under construction. And people said, that's ridiculous. What a terrible exaggeration. Där ser man vad som hände efter att den första filmen kom, alltså när liksom Manhattan och Miami. Vi kan rita oss på Gore och så, det är helt okej, men det vi ser här, jag tycker ändå det här är viktigt att se den här. Därför ger jag den lite så här, fyra miljöpolitiskt vill jag tycka att det är fyra solar. Och att, ja, vi tycker den ska visas i skolor också, alltså, absolut. Ja, mer fokus på klimatfrågan. Ja, naturligtvis. Ja, lämnar man är i chock när man går. Nej, den här filmen är ju mer hoppfull, va, med alla hans utbildade. Han ändå utbildar ju folk, va, som träffar honom, och han åker till småstäder som har ju blivit alltså miljöstäder så att det känns. Tack Ronny.